Hej allihopa, Jerry är tillbaka med en ny video. En höstvideo, det är årets sista höstvideo. Den här höstvideon heter Tack för hösten 2020. Jag hoppas ni har haft en underbar höst. Min höst har inte varit så bra. Men om någon bara får minuter ska vi julpynta hela vårt hem. Alltså jag är så taggad på att se hur det kommer se ut. Ja, det ska vi se snart. Lite nervös där på att sätta upp allt jul. Det var länge sedan sist. Vi har i alla fall julgardin in i mitt rum nu redan. Och min jultröja. Icke att förglömma. Får man inte glömma. Att ja. Yes. Ja, då vill jag tacka för hösten 2020 på min kanal. Så kommer jag i höstvideo tills nästa år. Och se. För då bor jag inte kvar här i det här rummet. Det här var sista hösten i det här rummet. På min kanal. Då får jag tacka för det som tittar på denna höstvideon. Säger jag gilla, kommentera, prenumerera, se på din klon. Det är som ni alldeles säger. Nu är det bara två dagar kvar till första luckan ska öppnas i min Marabou-julkalender på kanalen. Då kommer jag första luckan, min julkalender om två dagar. Och den riktiga julkalendern på SVT kommer om två dagar. Ni är bäst, ha det bra. Hej då.